Dagens Dags för lite RPG. Dags för lite Shin Megami Tensei. Ska vi se. Jag tror att det var den vänstra som vi körde med. Det är samma level på båda här. Men det måste vara den vänstra. Jag brukar savea på vänster sida i sista saven, så att säga. Tjena! Tjena, Berra! Tjena! Ska bara se. Tjena, Vittnir. Vi hoppar in där. Ska bara se om jag kan dölja... Jag ser Windows har fått för sig att visa taskbaren framför hela skiten här. Vi ska se om vi kan dölja den på något sätt. Ni ser den inte, men jag ser den. Hur döljer man taskbaren? Den döljer sig på ena skärmen, men inte på den andra. Ska vi se. Varför gör den det? Ska vi se. Hur döljer... Automatically hide the taskbar. Den är på. Men den döljer sig inte. Varför gör den inte det? Jag ska bara se om jag kan fixa detta. Vi kan spela utan det, men det är ett störande moment. Automatically hide the taskbar in desktop mode. Tjena! Tjena, Berra! Tjena! Tjena. Hur får jag bort den? Måste vara något fel att den är på. Är det primära skärmen som har ändrats? Kan det vara det? För den döljer sig på min sekundära skärm. Men inte min primära. Nej, okej. Skärmarna har inte ändrats. Det
Det är nog bara Windows som är Windows, tror jag. Jag tror att det är Windows som fungerar precis som det är tänkt. Det vill säga inte alls. Ska vi se. Jag försöker alltså, om ni undrar vad jag håller på med, så håller jag på att försöka dölja taskbaren längst ner på min primära skärm. Så att jag kan få full skärm i spelet. Men taskbaren vill inte stänga sig. Jag kan göra taskbaren större. Vad händer om jag flyttar hela den här skiten? Nej. Och alla fönster som jag öppnar hamnar bakom taskbaren, så att jag kan inte dra ner taskbaren heller och liksom dölja den manuellt. Finns det något kommando man kan skriva för att refresha hela taskbaren eller någonting? Det finns nog en process för detta. Nu ska vi se. Det finns en process i taskbaren. Ja, vi testar. Vad heter den då? Den heter... Nej. Jo, nu ska vi se. Taskbaren. Nej. RST, task, SSST. Med bokstavsordning, men... Ah, där! Nej, nej. Jaha. Vi kör... Det blir ett experiment här nu. Vi får se om vi behöver starta om OBS. Så, nu ska vi se. Är ni med fortfarande? Det verkar som det. Ah, jag löste det. Vi löste det. Svullen. Fint, vi börjar streama med lite Windows-felsökning. Jag startade alltså om Explorer. Alltså utforskaren. Windows Explorer startade jag om. Jag startade om den processen och då fick startmenyn för sig att fungera normalt igen. Så fint. Börja streama med lite Explorer så blir det bra. Var är vi någonstans? Vi är... Just det, vi besegrade Kung Frost förra gången. Kung Frost. Men vi har inte besegrat hans kumpan, Basilisken. Den ska vi väl ge oss på. Basilisk. Har vi pengar? Inte så mycket. Vi skulle... Vi har ju samlat på oss lite såna här. Kate Sith. Frankie Boy. Ihika. Bennu Hypix Sudama. Frågan är om vi ska gå ut och ta några fighter till. Hur ligger vi till med level? Berra har 1600 kvar till nästa level. Eva har 900 kvar. Går vi ut och tar några fighter så kan vi få ihop lite pengar. Och
lite mer level. Förhoppningsvis. Vi går ut. Och då är frågan, var kan vi grinda bäst? Måste vi ändå gå dit bort? Jag tror det. Jag tror att det är vårt bästa mål. Vårt bästa ställe. Det är samma spel som förut, jajamän. Precis, spelet med de många myterna. Hur var det här nu då? Det var hitåt, va? Nej, det var det inte. Nu börjar jag känna igen mig, tror jag. Se om jag kommer ihåg den här utan att öppna kartan. Det hade ju varit fantastiskt om jag gör det. Så runt hörnet. Det här hörnet känner vi igen. Här framme är gubbarna. Det är sjukt ändå att jag kommer ihåg den här. Jag kan den kartan i huvudet. Så, nu ska vi se om vi får till en fight. Mätaren är ju lite orange här, så att vi kanske kan få till fighter. Varför är det så få fighter? När nu kommer den. Vi köttar på. Jag började förresten kolla upp lite. Jag var lite nyfiken, så jag kollade upp lite om vad heter det? RPG Maker. Så jag har tittat lite på en tutorial som går igenom alla grunderna i RPG Maker. Jag har en halvtimme kvar ungefär tills de har gått igenom alla grunderna. Bara lite väldigt snabbt, enkelt liksom. Så här gör du detta, så här gör du detta, så här funkar detta. Det verkar som man kan göra väldigt mycket i det. Det verkar inte så svårt ändå. Det kan nog vara lite kul att pyssla med. Ja, jag är lite sugen på att göra något faktiskt. Göra något test. Alltså något väldigt, väldigt simpelt liksom. Lära sig liksom hur man... Det är väldigt mycket i RPG Maker verkar handla om att man ska lära sig hur triggar man olika saker. Om jag gör detta så triggar jag detta och då kan jag göra detta. All grundprogrammering är ju redan gjord åt en liksom. All grundprogrammering finns där. Det gäller bara att lära sig hur man triggar med massa saker. Massa triggers och switchar och... Väldigt, spontant såg det väldigt mycket ut som jag minns att Click and Play var. När jag väl körde det för väldigt, väldigt lång tid sedan. Det är lite mer avancerat Click and Play. Massa olika events och grejer. Auto-events och triggers och allt möjligt. Väldigt mycket logik. Så lite enklare programmeringstänk i det också. And elsif-grejer och sådana grejer. Fast som jag ser det också, man kan ju bygga sitt spel, göra så att det funkar rent mekaniskt. Och blir man nöjd med det så kan man ju byta ut grafiken i det. Grafiken kan man ju bygga på allt eftersom man känner att den här gubben är fin, den ska vi använda. Kan man byta ut grafiken i den. Byta något eget. Så man kan använda den inbyggda, den färdiga grafiken som en liksom placeholder bara.
Så man har själva idén och så kan man byta ut det sen. Vi måste hela lite. Vi kör då. Vi måste alltså grinda upp lite till här. Frost vågar vi. Vi kan snacka med den. Ignormouse. Smelly. Pacify. True. Okej, okay. Fight. Vi provar. Eva hela. Nej, vi har inte använt Dorma så mycket. Jag kan prova den nästa fight här. Eller just det, vi har inte Dorma här nu, för att vi har inte plockat in den gubben i spel. Kan göra det. Vem var det som hade Dorma? Summon Minion. Vi plockar in Kate Sith. Aha, Kate, den ska vi ha i alla fall. Frankie Boy har vi också. Han fick vi sent förra gången, va? Han är ju en fighter. Jag tar in honom istället. Han kan skjuta på. Han står där framme och skjuta på. Visst, han har ingen magi, men han kan boxa. Jag tror inte att han har magi. Nej. Ja, vi slår. Frankie gör ganska mycket skada. Men som sagt, det kan nog vara ganska kul att pyssla lite med ett sånt RPG-maker. Bara försöka göra något enkelt. En liten by, en... Bygga upp något slags enkelt uppdrag som man ska göra. Någon liten dungeon, någon boss. Okej, nu gör vi lite mer, vi är lite mer stabila här nu när vi har Frankie i laget. Och ganska bra med experience här också. Jag tror vi behöver i alla fall en level på Berra och en level på Eva. Sen kan vi börja ge oss på basilisken. Det är en bra idé där, DFG. Jag har faktiskt tänkt den tanken lite grann också. Det är en av tankarna som jag har tänkt.
Okej, vi köttar. Jag tror vi får bort den här. Även om Eva har lågt med HP. Saftigt med experience. Hela igen. Hela igen. Kör vi 37 magi kvar. Vi köttar på. Ska vi plocka in Kate Sith i laget också, eller? Kanske lika bra. Kate Sith. Uppifrån är grundluckan. Men det finns antagligen... Eller det ser ut att finnas avancerat. Alltså man kan få det att se att det är lite mer diagonalt också. Fighterna är ju som standard diagonalt lite grann. Eller ja. Man kan styra det lite grann där. Så det är inte, det är inget sidoskrollande. Inte som standard. Man kan säkert bygga det i det om man vill mixtra lite och så, men... Summon minion. Katten. Katten ska med. Ihika också, eller? Sudama är dead. Bennu är dead. Det är Sudama vi vill ha in egentligen. Bennu är fin, men han är inte så stark. Jag väntar med de andra. Katten... hade media. Bra. Då har vi en till helare. Hade katten någon skill också, eller? Ja, den hade ju mer. Marin Karin. Det var... Charma. Taru Kai. Visst var Taru. Det var tjur Tauru. Tauru tänkte vi. Stark tjur Kai. Boosta. Jag tror att Taru Kai är boosta. Fight. Boosta styrka. Jag tror att Taru Kai är boostastyrka. Undrar om Kai betyder boost i detta spelet. Det kan vara så. Det kan vi se. Om vi ser någon annan Kai. Tittar vi på den och kollar om den boostar någonting. Man kan använda massa... Det finns ju massa olika färdig grafik till det också. Om man vill använda sig utav. Kan få det lite mer, man kan få en retro look på det om man vill. Om man inte vill rita allt själv. Jag borde ha gått på den röda först här för att den är svagare. Nu gör vi så här. Ja, det är väl Java. Är det JavaScript eller någonting? Nej. Jag är jättedålig på... Ja, det har stöd för något i alla fall. Det har stöd för något programmeringsspråk. Om man vill. Man kan säkert hitta grejer som andra har byggt och använda sig av, om man nu verkligen vill in och grotta i det. Så. Men jag är mest intresserad av grunderna i det, liksom. Nyfiken på vad man kan göra. Fem med hag, vi fightas. Vi behöver experience.
just nu ska vi inte försöka övertala någon demon att joina oss. Vi är ute efter experience just nu. Och pengar. Och magi. Vi blir lite starkare och så ska vi ge oss på basilisken. Okej, nu går vi på. Vi provar med de röda först, för jag tror vi hinner få bort båda dem. Nej, det fick vi inte. Har jag en? Jo, två. Så. Och så nu ger vi oss på Frankie. Nästan 5000 spänn och 1200 mag. Oh, bikorn. Bikornet. Den här hade varit cool att få med sig. Nej, vi ska inte. Vi fightas, vi behöver experience. Rost. Kör dem också. Fight. Kaiten kör faktiskt Tarukaya. Nej. Kate provar Marin Karin. Sen vi kan charma dem. En trald. Vi lyckades. Vi entrallade en. Så att han är en... Okej. Okay. En trall. Det innebär nog att vi har skärmat den, va? Eller? Ah, slåss. Jag måste nästan kolla. Marin Karin. Marin Karin, skärma en fiende. Eller? Nej. Inflict charm. Jo, det är charm. Marin Karin är charm. Hela upp. Vi kör den också. Kaiten har ingen magi kvar. Kötta på bara.
Jag testade förresten det här spelet vi rullade fram i Retro Game Gauntlet. Vad heter det? The Third Courier. Den tredje kuriren. På Amiga. Och det funkade. Hela spelet funkar. Så det ska vi börja testa imorgon. Det är mycket intressant att se vad det är för något. Det är lite detektivaktigt spel nästan. Man ska gå runt, verkar det som, om man läser på det. Vi köttar på igen nu. Kalla kriget, precis. Man är tydligen i Berlin. Tror jag. Vi borde vara nära en level up snart. Bära 95 experience kvar. Du har 184. Ja, ganska gott om HP. Vi strax level up. Och när, jag tror att när både Berra och Eva har levelat så går vi tillbaka och savear och så ska vi tillbaka hit sen och leta upp basilisken och känna på den. Om vi kan få till en fight mot den. Boosta inte eller mag här, tror jag. Eller i och för sig, Berra använder inte så mycket magier. Nej, vi gör det ändå. Oh, en till. Kör vi den också? Det är mer experience. Det är fint i de här spelen att man kan få en random encounter direkt på en random encounter. Det är nog den enda spelserien hittills där vi har sett att det sker. I Shin Megami Tensei 1, där kunde man som mest få 3 stycken random encounters i rad. Utan att ens röra sig liksom. Eller man går in på en ruta och så får man 3 stycken i rad. Hmm.
bort den. Fight. Fight. Media. Och så köttar vi bara. Jag tycker ändå fighting-systemet funkar ganska bra i detta spelet. Det är visst, det är mycket text om man bara liksom kommer in och tittar på spelet mitt i och inte har koll på det. Så ser det ju jätterörigt ut antar jag, med den här texten som bara flashar förbi hela tiden. Men jag känner ändå att jag har ganska bra koll på vad som händer. Man ser hela, läser snabbt hela tiden vad som händer då. Vad boostar vi här då? Styrka, vitality. Styrka. Eva lärde sig Makayama. Makayama. Vad var det för något? Makayama. Close på fienderna så att de inte kan kasta magi tror jag. Ganska fint. Då går vi ut. Oops. Dit var det. Hitåt. Upp hit. Ner hit. Så runt här, så runt hörnet. Och så upp hit var det. Upp hit och så höger. Och så är man ute. Så. Så. Så in till den här. Revive. Vi har inte råd med alla här va? Vi vill ta någon. Sudama. Items fanns väl inget vettigt här? Nej. Sudama, har jag ens råd? Ja, vi fick råd. Eller vi hade råd. Sudama har vi med dem. Sudama kunde göra Masan, det var attack. Makayama, det var inflict close. Rakukaya, boostad defense. Då vet vi. Där är en till Kaya alltså. Kai är boost. Fast det är Kaya. Rakukai. Rakukai, ja. Det är boostad defense till, va? Rakukai, increase defense. D-kai. Remove all buff.
på Sumud, det var poison. Poison, poison, poison. Ja. Vi har en jäkla massa mag, så att mag är lugnt. Så bara lägga en till save här. Så. Nu drar vi oss bort och försöker locka till oss basilisken. Ja, lite så. Google Maps. Location pin. Så den här kart, en sån här karta borde man kunna göra ganska enkelt i RPG Maker egentligen om man vill. Inte så komplicerat än liksom. Går man hit, här triggas det en händelse. Man kan till och med göra en cutscene, den triggar en cutscene, tjoff, här är cutscenen. Med en bild i bakgrunden och sen text. Och sen en liten animation kanske att hissen öppnas eller åker ner eller något. Och så triggas man till nästa. Yes, och nu flyttas våra herrar och damer till den här punkten, tjoff. Och en liten trigger som flyttar karaktärerna, det där lilla steget ut också som de gjorde. Och nu har vi kontroll över gubben igen. Och på världskartan här har de gjort något värde, något random encounter värde här. Som gör att det kan triggas encounters. Men nu går vi ner igen för att vi ska inte hit. Sådana små cutscenes kan man också göra ganska lätt i RPG Maker egentligen. En liten tutorialen som jag tittade på. Där, nu kommer den. Drake basilisk. Basilisk ran away. Vi vet inte riktigt hur vi triggar den liksom. Jag fortsätter en bit här nu. Fortsätter lite till. Stack.
kör vi... Jag vet ju inte hur vi triggar igång den här basilisken. Vänta, en helning också. Känns som att den oftare dyker upp här borta. Approach. Ja, fick lite pengar. Den fick vi bort direkt. Och den också. Stabilt. Men hur triggar vi basilisken? Idag kör vi förresten fram till 19. Till 19 ungefär. Och vad fanns det över bron? Det var Kung Frost ställe där borta, ja. Hur hittar man basilisken? Kan det vara att man måste trigga honom på olika ställen här nu? Eller att det är en viss tid på dygnet, alltså en viss måne som vi måste ha kanske. Men vi får en sån fight här ofta. Den sprang iväg. Om vi kollar månen här nu. Nu har vi 2-8 måne. 2-8. Poison-gas. Den släpper sina gaser på oss. 3-8. Blir det också fight? Ah! Det är nog så. Det är placeringen, ungefär detta området, och så månen, månens position. Det är nog på något sätt så det hänger ihop. Nu ska vi se, vi har en fight. Vi har en save ganska nära också nu, så att det gör inget om vi dör. Vi har poison på oss, men vi får ha den. Vad gör Frankie då? Nej, det är bara kötta tror jag. Sudama.
Hur var det nu? Macka. Makayama. Inflicts close, men den kastar nog inte så mycket magi. Raku. Den tar bort buffar. Raku på oss själva, tror jag. Nej, vi har inte magi till det. Ah, han har en magi. Ja, men då får han... Då får han fighta oss bara. Kate Sith då. Taru, boostar varann attack. Marin Karin är väl svårt att få in på en boss. Jag har dock för mig att Shin Megami Tensei 1 lät oss kasta status här på bossar. Vi testar. En skada, två skada. Träffade inte. Alltså vi gör ju ingen skada. Vi gör mindre skada nu än tidigare. Vi kanske måste hitta dess svaghet. Om vi kör... Vi har ingen guld. Nej. Testa en punch. Du kör det var ganska mycket magi. Dorme för att få den att slipa. Den kanske har någon mytologisk svaghet. Basiliskan. Tarukaya, så. Slip missade. Ja, just det. Vår attack ökade. Fight. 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 Media. Fight. Undrar om man kan stacka. Visst, vi kollar. Kan man stacka Tarukaya? Ja, nu är vi ändå 10. De stackar nog. Attack. Attack. Det enda som kan ta död på en basilisk är om den ser sin egen spegelbild. Någon slags reflektattack eller någonting. Men det känns som att det är för tidigt i spelet för att få en reflektattack. Media. Så. Kate Sith testar ytterligare en Tarukaya. Till och med Eva anfaller nu. Eller ska hon kasta någon magi? Blixt. Goa blixt. Kate Sith har faktiskt... Ja, en till Tarukaya. Blixten var inte bra. Vi får ändå in 14 där nu.
kött, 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 kött. Alla köttar. 17, kolla. 8. 8. Det var 16 totalt. 6. Vi får in skada nu. HP'n är okej. Okay. Kaiten kör en till Tarukaya. Slash. 6 skada, 7 skada. 8 skada, 8 skada, 9 skada. Frankie får in 20. Eva. Köttar. Alla köttar. Yes! Vi gjorde bra vetenskap här. Stacka Tarukaya. Gjorde biffen här. Fixade biffen. Stacka Tarukaya. Så våran styrka blir starkare och starkare för varje turn. Och vi tålde tillräckligt. HP'n, alltså vi var nere på 25 med Kate Sith. Men vi lyckades hela upp. Okej, okay, så den släpper this stone. Det finns en mytologisk koppling där, va? För att jag har för mig att basiliskan kan, alltså rent mytologiskt så kan basilisken titta på en. Och om man tittar i dess ögon, om man möter dess blick så blir man förstenad, tror jag. Jag tror att det är så en basilisk funkar, egentligen. Om vi kollar staden nu, är människorna tillbaka? Ska se om någon är hemma. Au. Varan. Nobody's here. Vad fasen? Okej. Okay. Tillbaka till våran stad, tror jag. Nu har vi besegrat både... Ja, nu har vi klarat questen. Nu ska vi tillbaka till staden först. Ja, vi köttar. Den var ju jobbig. En sån här bajkorn. Varför gör vi så lite skada? Har vi kvar någon status på oss kanske? Och kastar det där någon status som gör att vi är svagare? Poison. Stun neutral. Poison. Stun. Visst stun. Så.
Okej, vi kör såna också då. Ja, vi har ju massa såna. Så, nu har vi väl ingen status. Nu ser de fina ut, gubbarna. Vänta. Ja, jo. Det är bra ut. Så nu ska vi till huset i mitten och berätta detta för inne i kontrollrummet där. Nu tänkte jag fel här, tror jag. Så, hit ska vi. Ta nog den här questen. Eller så tar vi det som vidare. Oh. 6x12, 84. Nej, 76. Skidåkaren. Eller kanske 2. Grundigt. Klara. Färdiga. Gå. 10, 9, 8, 7, 7. 8, nej, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Då far vi! Då far vi. Långsamt steg vår rymdraket upp mot världshimlen. Och jag såg hur mitt lilla hus blir mindre och mindre. 21 månader hype. Tack för subscriben. Ja, spelet känns... Det känns lika bra som det förra. Det känns lika bra som Shin Megami Tensei 1. Det fortsätter i samma fina stil. Det gör det. Vad fick du för tid nu på skidåkningen där? Vad heter det loppet? Vasaloppet 30. Vart ska vi? Vi ska hit. Save först. Innan vi gör något. Save. 3.23. Jag har väl knappt stått på ett par längdskidor. Knappt. Hela upp. Har vi råd att reviva någon? Nej. Så. Då ska vi upp i kontrolltornet, va? Nej. Backa. Det är in i mitten där, va? Sen har jag för mig att det var mittersta våningen. Våning 21. Där, kontroll. Nu ska vi se om vi triggar biskopen. Berra, you have done wonderfully, tycker jag, biskopen. Tycker jag också att vi har faktiskt har gjort. Vi har besegrat både Kung Frost och Basilisken.
driving the demons out of Holy Town. While you were gone, I debriefed Sunine. And she told me about Hanada's death, okay. The only rebel left is Mekata. Men, var är han? Ska vi se var Mekata håller till. Gissningsvis i någon av de andra tre städerna eller stadsdelarna. Nu ska vi se. Någonting har hänt. Vera, it would appear that we have another emergency. Within the factory district there is a large excavation, utgrävning. Vad har de grävt upp? Vad har de lyckats gräva upp ur underjorden? Beetlejuice har de grävt upp. Jag tror att man uttalar det så, va? Beetlejuice. Då ska vi googla Beetlejuice, för jag vet inte så mycket om Beetlejuice faktiskt. Jag vet att det finns någon film med samma namn. Beetlejuice. Nu ska vi se. Beetlejuice. Det finns även en stjärna som heter så. I stjärnbilden Orion. Den tionde starkast lysande stjärnan som vi känner till, tydligen. Men vad är Beetlejuice mer? Vad är den döpt efter? Vad är det för något? Beetlejuice is a main character played by Michael Keaton in the 1988 American comedy horror fantasy film Beetlejuice. Men var kommer namnet från, ska vi se. Här. Nej, vad fasen. Det står inget på Wikipedia. Eller det står massor på Wikipedia, men... Det var svårt att hitta någon info. Det är nog inte någon... Det finns ingen mytologi bakom den. Det är något gammalt namn på den bara. Gammalt namn på stjärnan. Eller? Här, mytologi.
Den här, det var svårt att hitta något om Beetlejuice. Men den hänger ihop med stjärnbilden Orion i alla fall. Other names for Betelgeuse. Men här är etymologi. Det är hur namnet, det är hur namnet har kommit till. Men det står en halv uppsats, en halv bok om namnet här ju. Ja, men jag tänker, stjärnan är ju döpt efter, varför har man döpt stjärnan till Betelgeuse? Är det för att någon gud eller någonting hette Betelgeuse? De har ju inte bara hittat på det, de har ju trott att det har varit någon gud eller någonting. Det brukar alltid vara något sånt. Eller det är inte säkert att det är det ens. Det kanske är ett ganska relativt nytt namn. Det kanske är ett nytt namn. Jag är törstig bara. ...1899 kan namnet ha kommit till. Ja, vi körde lite Explorer förut faktiskt. Vi fick börja streamen med att starta om Windows Explorer. The Armpit. The Armpit of Orion. Orions armhåla. Det börjar likna något. Okej, så det kommer av Orion. Och ja, men då har vi någonting. Vi får fördjupa oss i detta, tror jag. Men för nu så kan vi nöja oss med att det är Orions armhåla. Betelgeuse. Han eller den har tagit över entire site. Several of the Deminandi that we have been breeding for food have gone on a rampage in the farming areas. Så hela fabriksdistriktet har tagits över av någon där. Please defeat Betelgeuse and the Deminandi. Underground tunnel var någonstans. From the center's southern exit, okej. Okay. The center's southern exit. Factory, här är koden. Jag ska se. Sex, ett, nio, ett. Södra delen. In i hissen igen. Vänta, vad tusan är med den? Just det, rakt fram. Södra delen. Tjena! Tjena, bara! Tjena! Men södra delen, menar de... snett ner åt höger? Eller nej, det är rakt ner. Det är rakt ner. Nej, vi gör så här också. Sannolikheten att vi kommer stöta på något svettigt är ju väldigt hög.
slipper vi gå upp och göra den här grejen igen. Hit, hit. Frankie är ny. Han är som Frankensteins monster. Han har ingen magi, men han är en stark fighter som kan slå hårt. Jag är lite nyfiken också på om froststället, Holy Town, är det upplåst nu? Alltså den staden där borta. Det vet vi inte riktigt. Ground shook with an earthquake. Mystiskt. Så vi kan gå upp till froststället igen och bara kolla om staden är öppen nu. Vi lugnar oss med det. Vi går dit. Här har vi inte varit. Här har vi inte varit. Så den här kan vi inte. Här måste vi använda kartan. Troligtvis leder den här oss till Factory-distriktet. Masio Stone. Okej. Okay. Sio är väl blixt. Ma Sio är väl starkare blixt. Så att den där stenen kan göra att vi kan kasta en blixt. Ja, Kung Frosts hus har vi inte undersökt hela heller. Det kanske finns något tufft där. Så det ska vi också undersöka. Både hans hus och den där staden. Så det kanske finns lite tuff loot där någonstans. Pengar. Väg. Enter ID code. Vad skrev vi då? Vi skrev 6191. Factory. Här har vi inte varit. Ny musik. Och här letar vi efter Beetlejuice och han, vad han nu heter, den andra vetenskapsmannen som är galen. Så vi bara börjar titta runt. Ja, vi lugnar oss här. You better not get close, it is dangerous. Okej, här är en demi-Nandi. Och någon skrev att det var en ko-Nandi. Och det här är ju nästan en ko.
ser det ut som. Nandi. En hinduisk gudom i form av en tjur. Det är den tjur som Shiva rider på. Shiva rider på den. Nandi. Vi ser hur stark den är. Kan man prata? Nej. Bossmusiken också. Ja, han ser lite ut som han i Star Wars, ja. Vad han nu heter. Han som är med i en av de lite sämre Star Wars-filmerna. Sword. Frankie. Attack. Ska vi bara attackera då? Vi skulle kunna köra... Tarukaya. En crit på 24. Okej. Okay. Känns som att vi är tillräckligt starka för att knäcka dem här. Ja, just det, Darth Maul var det. Thanks to you, the other Demonandis have calmed down. Demonoid Slave. Kolla på den raden där uppe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jag har inte sett så här många fiender hittills i spelet. Kan vi prata med dem? Vi är friendly. You are trash. Ska vi smila? Eller lugna ner honom? Försöker vi lugna ner honom så kanske han bara blir irriterad. Om vi smilar så blir han kanske förvånad. You want something, boy? You want me to become your minion? Yep. You've got too many minions. You going to drop any? Ja. Very well. Very well then. A gemstone, har vi det? Ja, just det. Vi kan välja. Ja, vi provar. Vi har en massa sådana. Vi kör. This is not enough. Pengar. Yes. Thanks. Drop. Yes. Dismiss switch. Yes. Tjena. Tjena, bara. Tjena. Vi kanske lyckas här. Bort med Ihika. Hi, Pixie. Alltså, Hypixie är ju inte bra. Det är inte Ihika heller. Hypixie är trevlig, men... Vi tar bort Ihika. Den känns ju bara... Vill vi ha en sån så får vi en sån. Ihika. Yes. Vi fick en demonoid slav. Vi vet inte ens vad den gör. Det är första gången vi ser den. Det är rätt skönt att slippa fightas mot de där sju demonoidslavarna. Summon. Vi tar in den i spel. Vi ser vad den gör för något. Level 6. Alltså, den var inte jättebra. Punch 0, kick 0,
Den andra var inte heller jättebra så att... Här kan man gå in i mitten. Labor is my joy. Labor is my reason for living. Oh. En Messiah Butcher. Vad händer om vi pratar med slaven här? Take this. Door is locked. Okej. Här kommer vi inte in. Jag skulle kunna... Ja, vi trycker på. Det gör inte... Skulle vi dö... Så den där Nandin var ju lätt att besegra. Och slaven är inte jätteviktig. Vi trycker på här. Vi undersöker. Här känns som att det kan finnas en save. Det här, det är samma arkitektur som det förra stället. Så att, finns det en save nere till höger där så är det bra. Ja. Mycket bra. Skönt. Lägger vi en save på fil nummer 2. Vad är klockan? 18.30. Vi ska köra en halvtimme till ungefär. Behöver vi hela här? Nej. Vi kan titta runt vad som finns, om det finns någonting mer. Messiah. Så det här är nog en... Alltså, stöter man på den här byggnaden så vet man att man har en save i närheten. Och ett sätt att hela. Vi har sett en exakt likadan byggnad i en annan stadsdel. Så huset med korset på där. Här kan det dyka upp fiender. En bar, okej. Okay. Chatt. Normally I would be down in the third basement digging up machine parts. Demonandis are demonoids. Originally engineered using Shinyu, okay? Using Shinyu Nandi as a base. Drunk laborer. I was really working hard today. Shady man. Undrar om det finns ett disco här också. Wow, vad händer där? Någon slags luftsluss eller? Va? Jag bara åkte igenom. Någon slags snabb sluss där igenom. Ja, innan vi går dit tittar vi runt här.
Det är han som kan identifiera saker, va? Det behöver vi inte. En sån har vi. Så den här kan vi nog bara prata med. Lifestone. Där är exiten. Ja, men då går vi bort hit. Weapons. Vi har inte så mycket pengar. Men de har ju grejer där alltså. Nästa gång kanske vi ska grinda pengar. Vi får se. De har lite shotguns och grejer. Så, Gonspistol. Dominator. Gyrojet. M16 rifle. Shotgun, Randy shot. Nerve bullet. Cursed bullet. Hur bra är en shotgun då? Shotgun. Nej, shotgun shell är det, va? Det är någon slags ammo. Hur var det ammo funkade till detta egentligen? Man kunde... Har du ett vapen så kan du även equipa ammo sen, va? Alltså vilken typ av ammo? För mig att de här i Shin Megami Tensei 1 så har jag för mig att Nerve Bullet kunde stunna eller slipa kanske. Träffa med dem och så stunnades fienden. Ah, vi sparar pengarna. Då vet vi att det finns tuffa vapen i alla fall. Blessed is the man that toils. Armor. Bara se vad de har. Metallturban. Iron Bunny. Okej. Okay. Då har vi någonting att samla ihop pengar till. En frog helmet. En tang lion. Jamming armor eller någonting. Armbridge. Aerojet. Okej. Okay. Samla pengar då. Samla pengar. Det här var inget mer och det är ett litet köpställe bara. Men då vet vi det. Se den här. This is MNN. Millennium News Network. Earlier this morning in a secluded corner of Holy Town, 13 Gaians were
caught trying to build a temple to another god. The Patrol of Knights executed them all. Är det vad som hände med byborna i den staden? Där det var tomt. Det var nog det som hände med dem. Remember, we must always be vigilant to make sure that we do not allow or forgive heathens that would disrupt the peace. Fint, då fick vi reda på vad som hände med dem i alla fall. Behöver vi kanske inte gå tillbaka dit? I och för sig, vi vill fortfarande utforska Kung Frosts ställe. Vad är detta? Förrättning. Depths want to fight. Vad ska vi testa då? Han hade ingen magi, va? Men han har grejer här. Punch och kick. Ska vi kolla vad de här gör? Bara se. Det står bara light punch, light kick. Ja, testa en kick då. Skada. A wall of water. Okej, vi gjorde mer skada i slutet där. Kan vi fly? Ja. Ja, vi pratar. Förrättning. Next time we meet, you die. Så, den flydde. Jag tänkte, vi går in här och försöker savea. Det finns ju en intressant sak till borta i Holy Town, och det är att det finns en demon fusare. Plocka upp den. Nej, vi väntar. Vi sparar pengarna lite till här. Demonfisare. Vi vill ju hela upp våra, eller reviva våra döda demoner så att vi kan fusa ihop dem. Lägger vi en save där. Nu kan vi teleportera oss härifrån till centret om vi vill. Så nu har vi en snabb väg härifrån, så det är skönt. Om vi vill tillbaka. Nu kollar vi det andra huset här borta.
glassbilen. 18.40. Ja. 18.40. Glassbil. Gissningsvis kan ju den här leda ut dit ner, va? Nej, här har jag varit. Fast jag har inte undersökt mitten där. Vänta. Backa. Det fanns ett annat hus. Den här leder nog dit ner. Fast innan vi går dit. Tittar vi upp. Här har vi inte varit. Där är också ett hus, okej. Okay. Vad gömmer sig här? Och så är det den där stora muren åt höger också som vi antagligen måste öppna på något sätt sen. Vad stod det där? Vad stod det? CB. Ah, det är Mr. Nandi. Vi har ingen sån här att spela Code Breaker med, tror jag. Har vi metallkort, då kan vi gå dit. Mr. Nandi. Nej, det var exiten. Jag vill titta på de andra dörrarna också. Nej, tomt. Okej, så det här var bara Mr. Nandis ställe. Då vet vi att han finns här. Om man hittar metallkort och vill spela. Jordbävning. Kan vi gissa att det är Beetlejuice som skakar runt allt nere i underjorden? Kan det vara? Alltså det var ganska bra att lyckas fånga en sån där slav för att nu kan vi ju lätt få bort dem om vi vill. Bara genom att prata med dem. Vi kommer ju behöva fightas mot några sådana tror jag för att vi måste få experience sen, men... testar en fight. De tålde inte så mycket de här. Thank you.
Fast... Ja, just det. Ja, det är den här vi ska undersöka. Den här kommer ju leda ner dit antagligen. Man kommer ju bara ner. Vi börjar undersöka här. Och de i baren pratade om att nere på tredje våningen neråt så finns själva utgrävningsstället. Förrättning. De var ganska starka de här tror jag, så att kan vi fly? Descend. Ja, vi provar. Nästa våning, så att det går säkert ner tre våningar här. Wow. Bugg. Bugg, bugg, bugg. Vi har en save. Vi har en save. Det här var en fin liten bugg. Ska vi se. Kan man mixtra sig ur den här buggen? Eller måste vi loada? Ja, ah, okej. Okay. Eller är det inte en bugg? Det kanske ska vara så. Vänta nu. Ah, men det kanske ska vara så. Det kanske är mörker här bara. Det är mörker. Det är inte en bugg. Titta. Nej, det är inte alls en bugg. Det hade kunnat vara en bugg. Så det här är mörker. Kan man gå, om jag går fram nu? Då är det stopp. Har Eva en mapper-magi? Nej, jo. Mapper. Då ser vi en liten karta nere till höger. Man går fram, här är något, och så rakt fram. Så. Man kan ju klara det utan mapper också där, men mappen gör det lite lättare. Exit. Vad gör den andra här då? Låda. Med en fälla i. Kommer vi ut där på stora kartan nu? Japp. Men vi ser ju att vi ska klättra ytterligare längre ner här, va? Den där svettiga... Italius väntar på oss här nere. En annan del av samma ställe, eller? Wow, det här kan bli svettigt. Mm.
Då tror jag vi gör så här. Då har vi ändå undersökt en bit på vägen där. Kartan. Rakt fram vänster. Hittar man ut där. Kan vi vägen fram dit i alla fall. Här var det vänster. Jag kan kolla, vad finns det för något här? Ingenting. Stairs upp. Och här kunde man gå höger. Ja, det var inte så långt. Det var bara runt den här. Det känns mycket större medan man håller på att utforska det. Vill jag ta mig till saven och så ska vi faktiskt ta runda av. Det blir lagom. Jag tror att det är... Vi vet ju inte hur långt det är fram till Beetlejuice eller hur långt ner man ska klättra där och så. Så att det är bättre att spara det till nästa gång. Man kommer färsk in i det. Direkt i början av streamen. Men vi har gjort bra med framsteg. Vi har besegrat basilisken. Vi har tagit oss till ett nytt område. Nytt område. Och vi har levelat upp lite så att vi är starkare. Hela. Kan vi reviva någon mer? Vi tar den då. Då har vi bara Ben nu kvar sen. Det var lite läskigt där när vi kom in i mörka rummet. Jag trodde att spelet buggade först. Vi ser save och så kör vi på första där. Grymt. Precis, det fanns några sådana mörka rum. I ettan också. Polishuset hade väl det, eller det fanns flera hus som hade såna mörka rum. Det går att klara utan mapper. Man kan liksom, om man bygger en kart, eller man har ju kartan, så man kan ju... Det bästa är att man ritar upp, tror jag, en egen karta, så man vet hur många steg man ska gå åt varje håll och så. Då hoppar vi över hit. Kartan är lite snabbare i detta. Du trycker bara på L-knappen. Trycker man på L-knappen så får man fram kartan. Jag tror att i ettan så var man tvungen att gå in i menyn och sen kartan. Om jag inte minns helt fel. Så det har de förbättrat. Kartan går snabbt att ta sig in i detta spelet. Vi tankar in 2 timmar. Även om vi har kört några minuter mindre idag, men det jämnade ut sig i längden. Så det här tar oss upp på 13 timmar på det här spelet. Totaltiden är 2076 timmar. Jag ska fundera på det. Men vi kanske kommer att räkna ihop timmarna på RPG, alltså SNES-RPG-en. RPG:erna och sidequest-spelen. Jag ska fundera lite på det bara. 2076. Jag tror att det är mest logiskt att räkna ihop dem eftersom det ändå är RPG-resan alltihop. Sidequestarna är ju bara... Det bygger ju på liksom hela det här. Så det finns ingen större mening med att ha 2 separata räknare egentligen. Vi kan fortfarande räkna
sidequest-spelen för sig, alltså att de har sin egna lista, men vi räknar ihop allt. Och det kommer att addera, vad är det, 150 timmar eller någonting. Och vi har ju ändå med, alltså sidequest-spelen rullar ju med här bland allt annat som vi har klarat av. Och jag kanske till och med ska lägga in dem som vi har tänkt att spela som sidequestar. Att vi lägger upp dem här uppe också. Det känns mest logiskt nu när vi ändå har börjat och kommit igång med sidequestarna på allvar också. Jag tror att det är vettigt. Men det ska jag göra. Det gör jag inte nu, utan det gör jag utanför streamen. Så uppdaterar vi dokumentet. Så, då tar vi och nöjer oss så för ikväll. Imorgon kör vi Amiga och The Third Courier. Se vad det kan vara för något. Så ha det gott tills dess. Ha en fortsatt god kväll. Då kör vi nästa gång igen. Ha det fint. Thank you.